Och nu är vi uppe på Gammelgården på Dödsberget och jag ska träffa Irene Jonsson. Hej Irene, vad är det för fin dräkt du har på dig? Jag har bjursåsdräkten på mig, så som vi bär den idag. Ja. Och det har väl varit lite förändringar under åren såklart. Vi kommer att visa en äldre variant av dräkten senare. Ja. Och det jag bär är ju den som har tillkommit, eller vad man ska säga, modifierats efter kriget. Mhm. För då blev det en boom av dräktintresse och gamla traditioner. Mm. Och då var ju de här gamla dräkterna som fanns kvar i gamla gårdar, de fanns ju lagda i kistor, undanlagda. Det var till och med så att kjolarna de användes i bruk, har jag kunnat se på gamla fotografier av kvinnor som gick på knäna i potatisland och plockade potatis. Så då hade de dem till vardags då? Ja, visst. Och det var ju deras kläder. Ja. Garderoben kanske var bara med 2 kjolar. En som var lite mer vardags och en som var mer till helg. Och där de gick till kyrka helt enkelt. För Bjursås, nu är vi ju ett sånt här dräktområde där det är ett dokumenterat dräktskick. Att man har haft det här som kläder som du säger då. Ja. Ingenting som har skapats senare utan... Nej, det här är kläderna som vi hade. Vi säger jag, för jag känner som om jag har anor långt tillbaka från tidigt 1800-tal. Där det här har liksom burits med i garderoben och som kläder. Mm. Och vi har inget annat än den här som jag bär nu med. Vi har bara ett livstycke. Mm. Det är rött och svart. Mm. Och vi har bara en kjol och den är svart. Och ett förkläde. Mm. Vi har inte flera förkläden. Jo, vi har ett konfirmationsförkläde. Sorgförkläde, det är samma. Är det samma som det här eller ser det annorlunda Nej, ut? det är vitt. Det är vitt. Det är vitt med en bröstlapp på den. Då är det på. Men det är det enda förkläde som är annorlunda. Annars är det de här kläderna som de har. Mm. Den version jag nu har, det är ju lite mera högtid för att man skulle gå till kyrkan kanske. För att jag bär ju en sidenhätta. Ja, jag ser det. Jättefin. Och också med långa band här bak. En sidendammast med lite rosor på sig. Ja. Och blommor. Och knytningen här, den är ju handknypplad. Och den är speciell i sin utformning för Bjursås socken. Det är många socknar i Dalarna som har knypplade spetsar som de kan säga. Mm. Men vi säger knytning. Knytning. Ja. Mm. Och mönstret är lite annorlunda, kan vara. Men i stort sett så ser man direkt när man ser en sån här knytning att det är från Bjurs. Mm. Vad är det som kännetecknar dem? Du skulle säga några saker med Bjurs. Nu visar du ju livstycket som är så typiskt. Det här röda och svarta randiga. Är det några mer saker som man liksom kan känna igen Bjursdräkten? Vi har ju kjolsäcken. Den är ju speciell. Den här har jag sytt på 1970-talet. Och här visar ju du upp en som är säkert kanske 200 år gammal. Och det kan man se om du vänder på den lite. Se den, för den är alltså fodrad på baksidan med sämskinn. Rester antagligen ifrån tillverkad mansbyxa. Ja. Men vi ser ändå att det är en bjurskjolsäck, för mönstret går igen. Det är så specifikt för Bjursås faktiskt. Och flätsömmar ser jag här mycket och fina. Och det här är ju sånt som gårdförehandlaren kom hem. Kan ju bara tänka oss på en sån här plats vi sitter nu. Man såg aldrig någon människa och helt plötsligt så kommer det in en gårdförehandlare, en luffare och hade en knuten säck på ryggen och la ut det här på gårdsplan. Och mor i huset måste ha blivit helt imponerad. Hon fick se färggranna saker och däribland också tryckta tyger. För det var ju ingenting som man kunde göra själv. Nej. Men när det här tryckta tygerna kom så ville jag köpa. Vi köpte, säger jag, dem.
Och satte på, men vi sitter på baksidan. Ja, som en skoning, ja. Ja. Man får bara se det lite om det blåser. Ja, eller man dansar. Ja, eller man dansar. Ja. Ja, men vi visar inte så mycket. Och sen är det här rosbandet som jag har här i midjan. Är det korsstygnsbroderat? Ja, eller? korsstygnsbroderat på stramalj. Och det här har, från början så var det, de äldsta utav de här var väldigt ofta med rödbottnad garn på. Ja. Och sen är det också här, de här färgade garnerna som gårdfarihandlaren visar upp. Du kunde ju inte göra de här färgerna själv, så det är klart att de blev imponerade utav vad han kom med. Och det där är ett kvinnobälte då som man har. Det syns egentligen Nej, inte, utan det är också sån här hemlig grej som sticker fram om. Ja, vi har, men vi visar inte så mycket. Nej. Och väldigt fint. Och sen är lite specifikt, det är också vårt band som vi har sitter på förkläde, som är handvävda. Mm. Och det här har ju kvinnorna i alla tider vävt, och i olika mönster då såklart. Då. Utbytte mönster. Med varandra. Med varandra, ja. Vävt i en bandgrind då. Ja, det är det. Och jag har ju en sjal här också. Var det något specifikt med den? Eller halskläde, huvudkläde. Ett huvudkläde är det. Det är ett unikt huvudkläde för att det är en rödlista och en blålista. Så ni ser, vi har vikit den där. Och den blålistan, den användes när man gick till kyrkan och det var sorg. Då satte man det där huvudklädet utanpå hättan och knytning och alltihopa. Med det blå utåt? Med det blå utåt. Och gick man och hade huvudklädet utanpå hättarna så här. När det var glädje, då satte man ju den röda utåt då. Sen ligger ju lite mer saker. Den här gröna är lite... När är det? Ja, det är ju också sånt här som gårdfarihandlarna kom med. Siden, det var ju ingenting som någon kunde göra själv. Nej. Vi har lite siden. Vi har alltså i hätta som jag har på huvudet och sen finns det på en hätta som de använde väldigt tidigt, och den skulle brukas av ogifta kvinnor. Sen blev det naturligtvis rester kvar utav de här när de hade sytt. Då finns det barnhättor, flickhättor som är hopsydda med rött och grönt på. Men det där var en hätta för ogifta då, Ja. den här med färg. Och sen när man var gift då skulle man ha svart. Ja, så är det. Ja. Jag tänker på det här med dräkten, Irene. Vad betyder den för dig då? Ja, den betyder allt. Allt? Ja, jag är bjursing och jag är ännu mer bjursing när jag går klädd i mina kläder. Jag har ju de här anorna med mig nere hemifrån min mor och mormor. Och mormor, hon var ju född 1895. Och hon berättade ju för mig väldigt mycket när hon var liten om sin mor och mormor. Och då är vi ju nere på tidigt 1800-tal. Så det här är ju något som har följt med mig hela tiden. Och sen intresse har ju kommit mer och mer naturligtvis. Men jag tycker man ska vårda och bära sin sockendräkt. I Bjurs då? Känner du att det är stort intresse om man tänker från socknen och så? Vad tror du den betyder för Bjursås hela socken? Dräkten? Är det... Det har ju varit en period som det har varit lite stiltje. Ja. Med intresse, och sen också att de här äldre kvinnorna som har tidigare varit de som har varit ledande på sycirklar som höll på slutet 60-talet och hela 70-talet hade mycket sycirklar här med dräktsömnad. Då dog ju de undan, de där kvinnorna, och sen var det ju våran generation då som skulle ta över. Och vi har varit yrkesarbetande på ett helt annat sätt. Det fanns liksom inte tid och intresse riktigt heller. Nej. Men nu är man pensionär. Men intresset idag då? Hur är det? I våras så då fick vi förfrågan om vi kunde tänka oss att ha en sömnadscirkel. I alla fall att börja med att sy bjurkjolen. Bjurkjolen idag ser ju inte riktigt lika ut som den här gamla kjolen. Det kanske vi tittar på sen. Då kontaktade jag 4 kvinnor till. Om de skulle kunna tänka sig att vara med som hjälpledare på det här. Och vi fick ju ihop 25 deltagare. Oj.
Men det blev en kurs av 14 först, för vi var ju liksom lite sådär, att vi har inte varit ledare på en kurs på det där sättet, utan vi har jobbat med att sy på beställning och det är en annan sak. Men att leda och lära ut, det är en annan. Så 25 deltagare ville gå på er kurs? Ville komma, men det blev inte så nu. Vi kanske fortsätter till hösten igen då. Ja. Men du, om man tittar nu på det här programmet och så blir man jätteintresserad av bjursträkten och kanske till och med vill skaffa sig en bjursträkt. Hur gör man då? Hur går man tillväga? Ja, just det. Hembygdsföreningen är ju ett centrum för det här. Ja. Jag jobbar ju mycket inom hembygdsföreningen och varit medhjälpare på många som har lämnat in gamla dräktdelar också och vill sälja. Alltså vi är en mellanhand till att sälja gamla hemman och sånt med dräktdelar. Och vänder gärna till hembygdsföreningen, så då kommer kontakterna till mig. Då får man hjälp. Ja, vi hjälper till så gott vi kan. Ja. Irene, det var jättetrevligt att få komma och ha en pratstund med dig om bjursträkten. Och vi kommer ju att titta på några andra varianter nu, eller hur? Både herr och en till variant av kvinnodräkten. Ja. Men stort tack för att jag fick intervjua dig i alla fall. Tack. Tack. Ja, nu står vi här i 2 olika tidsepoker representerade i bjurskläderna. Vi börjar med Martin. Han är klädd då i väst och en jacka, men inom dräktsammanhang så kallas det för tröja. Och så har han skimpa på sig, ett skinnförkle. Och under skinnförklet så visar han upp ett par byxor som är gjorda av älghud. Väldigt tjocka, sköna, eller hur? Och om vi gör en liten jämförelse med mansdräkten här, så står Hans här bredvid mig. Han är klädd i högtidskläder. Långrocken och hatt. Och en byxa som är då i nutid, när vi kommer in på tidigt 1900-tal, så då kom de på att det var bockskinn som var lättare att sy än älghuden. För den är liksom lite tjockare. Annars är det väst. Och så är det långrock då med den här är nysydd, men jag har sytt den efter en gammal modell där midjan sitter högt. I nutid så har en del skräddare sytt ner midjan så den går ner hit. Men det blir en finare svung när man dansar när man har den här. Och kan du vända på den, Martin? Får se. Jackan, tröjan, den har ju de här flärparna på. Och det hände att man även hade långrocken utanpå den här. Men då tror jag nog att det skulle ha varit vinter. Ja, inte idag. Nej, inte idag. Och Rigmor, hon är klädd i en gammal kjol som heter goffrering. Som ni ser, helrynkad i 5 våder. Med tyg som är i lin i varpen och ull i inslaget. Och sen en teknik att rynka ihop det här som jag tror inte vi klarar av idag riktigt. Och sen har hon ett livstycke som är säkert också minst 150 år idag. Men har då den här formen som vi har på alla. Hon har halsklädet under, för det hade man då på den tiden. Och sen är livet lite kortare än en sån här som är lite sydd idag. Kan du vända på den? Och på huvudet så har Rigmor en hätta som vi kallar för vardagshätta idag. Men om man tittar på gamla fotografier på gummor som satt på såna här gårdar, då hade de livstycke, inget halskläde, men alltid den här hättan på huvudet. Och så kjorten som då var den här och ett förkläde utanpå. Och lika så här, att det här sitter som ett katun. De hade råd att köpa lite i alla fall, 1 decimeter. Sen har Rigmor en övdel, en kort övdel utav blaggarstyg som vi säger, handvävt linnetyg.
och en särk under. Det skulle jag kunna tänka mig att de har tagit av sig både livet och kjorteln när man var ute på åkern för och gick i särken. Och kanske även att den här särken åkte av. Nej, över den åkte av. Men att särken satt på under. Och vi har inga fler dräktdelar inom Bjurs sockendräkt som är liksom av egentligen betydelse. För det här är grunddräkten. Är det högtid så har vi det förkle. Det här är ett bomullsförkle idag. Medan det då är ett ylleförkle som Rigmor har. Och ett förkle som används till konfirmation, det är ju ett vitt då med en vit lapp så här upp till. Och en vit halskläde också. Det är i stort sett det enda som vi har som varianter. Och kattunhättor finns det massor utav hemma hos gamla hemman. Det har jag ju sett mängder och de är otroligt smutsiga invändigt. Så de måste vara använda väldigt, väldigt mycket. Utan den här knytningen, utan de måste ha använt de där hättorna som brukshuvudbonan. Alltså. Ja, jag har en brosch som tillkom under 1950-talet. Där hembygdsföreningen i samband med en konstnär i Stockholm kom fram till. Det var damerna inom hembygdsföreningen tyckte att de skulle ha en egen brosch. Och då anlitade de den här konstnären som gjorde den här formen. Rigmor har bara en bjällernål, kallas det. En liten nål, det ser ut som en knappnål men den är väl i mässing. Ja. Som sitter där. Så det har varit lite förändringar men inte mycket. Annars är vi kvar på 1700-1800-talet faktiskt. Men vi är stolta.